Idag ska vi diskutera anvisningar för byggande och projektering av skogsbilsväg klass 3 och 4 från 2011. Och den här skriften är till för att ge stöd och lite mått på hur vi bygger skogsbilsvägar idag. Och innan vi börjar med anvisningarna så tänkte jag gå igenom lite grann enkla begrepp som vi behöver känna till när vi ska läsa igenom våra anvisningar. När vi diskuterar släntlutning pratar vi väldigt mycket om släntlutning 1-2 och 1-3. Men vad innebär det då? Ja, egentligen är en släntlutning 1-2 är ettan förhållandet i höjden och tvåan är längden och då får vi en släntlutning till 1-2. Vi pratar även i procent när vi pratar om backar. Och det är ungefär samma sätt vi tänker och då tittar vi på relationen mellan höjd och i längdsled. Höjden delat med längden och då får vi 50% om vi har samma lutning som 1-2. Och procenten kan vi även säga att om jag ska ha en backe på 7% så innebär det att den får vara 7 meter upp på en sträcka av 100 meter. Det kommer vi gå igenom senare i anvisningarna. En viktig sak också när vi pratar om grader så pratar inte vi om vanliga grader som man gör i det normala på en kompass med 360 grader på ett varv. Utan vi kommer diskutera i nygrader. Och nygrader innebär att vi har 400 grader på ett varv. Så istället för en vanlig 90 graders vinkel så är det istället en 100 graders vinkel. Och det här kan bli lite begreppsförvirring när man läser anvisningarna. Men tänk hela tiden att det är 400 grader på ett varv så kommer det underlätta när ni läser anvisningarna. Vad är då en skogsbilsväg? En skogsbilsväg är en väg som är avsedd för främst skogsbrukets transporter med lastbil. Och då finns det lite saker där som dimensionerar vägarna när vi ska bygga dem i våra anvisningar. Fordonet som jag anpassar efter ska vara 24 meters längd. Den har 2,60 bredd och det fria rummet måste vara 4,5 meter. Axelboggitryck som vi jobbar med när det gäller skogsbilsvägar är 10 tons axellast, 18 tons boggitryck. Ska vi jobba med broar då måste vi dimensionera upp till 14 tons axellast och 22 tons boggitryck. Det vi jobbar med dimensionerad hastighet på vägarna innebär att vi ska på en klass 3-väg jobba med 30 km i timmen för ett lastbil med släp och på klass 4 20 km i timmen för lastbil och släp. Och det är väldigt viktiga aspekter att tänka på. Vi kommer även beskriva vägen tillgänglighet när den kan användas på året. Det finns fyra klasser och det är A. Det är året runt ska vi kunna transportera med ett fordon. B. Då ska vi kunna köra året runt utom vid kraftig tjällossning. C. Då ska vi kunna köra året runt utom vid kraftig tjällossning och ihållande höstregn. Och det vill säga sommaren. Och sen har vi D. Och det innebär att det ska vara frusen mark för att kunna framföra fordonen. Och det här är ganska viktigt att tänka på. Det vi pratar om det är ju vägklass 3 och 4. Det är de här två. 30 km i timmen. Och sen har vi tillgänglighetsstandarden här. Och på så sätt kan vi beskriva en väg. Hur fort vi kan köra på den och när vi kan köra på den. Och det avgör vilken del av anvisningen vi kommer använda. Anvisningarna här är utformade på så sätt att de ska kunna ge stöd och riktlinjer vid byggande, projektering och upphandling av skogsbilsvägen. Vägområde. Vägområdet avser det område som vi får använda när vi bygger vår skogsbilsväg. Och då pratar man ofta att det är från släntkrön eller släntfot och 2 meter ut i skogsmark eller 0,5 meter ut i ägomark. Om vi då tittar på vägen i sig så beskriver vi vägen genom att vi har en underbyggnad och det är det naturliga materialet vi jobbar upp och bygger en terrass av. Överbyggnad, den här delen, det är det vi lägger på vägen. Vägen beskrivs även att vi jobbar med diken och körbana. Körbanan beskriver den del av vägen vi kan använda för att köra vår lastbil. Och diket beskriver vi som ytterslänt. Eller vägslänt eller alternativt innerslänt. När det gäller vägens planläge är det väldigt viktigt att man markerar vägmitt. Att man gör det tydligt med snitselband alternativt stakkäppar.
När det gäller vägens utformning, framförallt i vägklass 3, så är det ett par viktiga saker vi ska tänka på här. Kurvradie minst 50 meter. Vägbredden ska minst vara 4 meter. Hinderfrihet från körbanekant 2 meter. Och maxlutning i backe 7%. Det som är viktigt för oss när vi pratar skogsbilsvägar är att vi ska kunna utforma våra kurvor rätt. Och därför kommer jag visa er hur vi kan beräkna hur mycket breddökning vi behöver i våra kurvor. När vi tittar på det här diagrammet är det två parametrar vi tittar främst på. Dels är det radien på kurvan. Och det vi vet om är att på klass 4 är minsta radie 25. Så ska man följa den här kurvan. Och på klass 3 har vi radie 50. Då följer man den här kurvan. Vi tittar även på kurvans centrumvinkel. Och genom att veta kurvans centrumvinkel och vilken radie vi kommer använda oss av, så kan vi följa oss och se vilken breddökning vi kommer ha i meter. Och det vill säga att jag kommer ha min minsta vägbredd 4 meter plus kurvökningen. I det här fallet blir det då 4 meter plus 1,2 meter. När vi ska bestämma kurvans centrumvinkel så tittar vi på en förlängning av tangenten här på vägen och en förlängning här. Och det vi talar om då, det är inte vinkeln här som man fort kan tro, utan det är den här vinkeln som blir på motsatt sida. Och då ska vi komma ihåg också att är det nog 0 grader, det innebär ju att vägen är rak. Och är det 100 grader, då är det vinkelrätt, för vi får inte glömma bort att det är nygrader som gäller här. Med den här bilden vill jag visa vart vi placerar kurvökningen. Det är viktigt att vi placerar kurvökningen i insida kurva, och detta beror på att det är där vi ofta har att det genar för lastbil och släp när de tar kurvorna. När vi sedan tittar på tvärfall och lutning så ska vi titta i anvisningen här som talar om att har vi en kurva med en radie mindre än 200 meter, då ska vi jobba med en skevning, det vill säga att vi lägger hela vägen i sidolut ytan. Om vi däremot jobbar med raksträckor eller större kurvor, då kan vi jobba med en bombering, det vill säga att vi bryter vägen som ett tak. Och då ska det vara ett fall på 5%, vilket innebär då att det är på 2 meter ut så ska det vara 10 cm i höjdled. I anvisningarna finns det beskrivet typsektioner. Typsektionerna hjälper oss vid olika förhållanden. Jag tänkte gå igenom de här och jag tänkte börja med den vanligaste, typsektion 1. Typsektion 1 karaktäriseras av att vi jobbar med diken. Och det som är viktigt att tänka på den här, det är framförallt att vi jobbar med innerslänten. Och att vi ska ha en lutning på 1-2 och har vi erosionskänsliga material ska vi jobba med en släntlutning på 1-3. Dikesbotten ska vara jämn. Det ska vara 0,3 meter bred. Och sen ska vi ha en ytterslänt som har en lutning på 1-1,5. Sedan över till typsektion 2. Den används framförallt när vi har fuktiga förhållanden eller finjordsrik mark. Den var mer vanlig förr, men den används även idag. Det som karaktäriseras av typsektion 2 är att man jobbar med markbankett. Det vill säga att man vill flytta ut diket från vägkroppen. Och då jobbar man oftast att man har ett avstånd här som är 3 gånger dikets djup. Och sen har vi typsektion 3. Och det är ju den vi använder oss av när vi fyller fram en väg. Det som karaktäriserar typsektion 3 är att vi jobbar utan diken. Utan här så fyller vi bara materialet på befintlig mark. Det som är väldigt viktigt att tänka på här, det är de lutningarna ni kommer ha på slänten här beror alldeles på vilken typ av material ni fyller med. Så det är en viktig aspekt att ta reda på om man vill jobba med väg på bank. När vi tittar på slänter så är det viktigt att vi har jämnhet i slänten. Innerslänten ska ha samma jämnhet som en hyvel kan utföra, som vi ser här. Ytterslänten som är här, den ska vara ren och befriad från lösa stenar, stubbar och dylikt. Jag skulle visa på en sak och det är när vi kommer till släntlutningar. Och det är att om vi har som i det här fallet byggt en väg som har väldigt tvära innerslänter, då kan vi få ett problem om vi inte har följt släntlutningar som finns i anvisningarna. Och om vi bygger en väg med väldigt branta innerslänter på en finjordsrik mark, så kommer det naturliga
rasvinkeln i det materialet vara flackare. Och med tiden så kommer vägen vilja erodera ut så här. Och har vi då byggt vår väg 4 meter bred så kommer vi erodera bort det här. Och vi kanske får en väg som är smalare än 3 meter och svår att använda. Det här förekommer när man har byggt vägarna fel. Så det här finns ute att se i fält när det har gått lite galet. Så därför är det väldigt viktigt att ni följer anvisningarnas släntlutningar. Då håller era vägar längre. Det här är ett väldigt vanligt förekommande fel som vi ser när man har byggt med fel släntlutning. Och få de här felen som rasar ihop vägarna, de tenderar att bli väldigt kostsamma och vi tappar funktionen på vägarna. Så om ni följer anvisningarnas släntlutningar så kommer vi få väldigt bra vägar. Det här är en bild från Skottland där man jobbar för fullt med att sonda en torvjord. Vi har samma problematik i Sverige. Det som är viktigt då är att vi kan inte avgöra hur djup en myr är genom att bara titta på ytan. Därför sondar man och det ska göras systematiskt där vi går med våra vägar. Och då ska man ha 20-10 meter mellan sondningarna. Det är inte bara det vi gör på körbanan på vägen som är viktigt, utan även det som händer på sidan om. Och nu ska vi titta lite grann kring hinderfrihet. För vägklass 3 så gäller följande mått. Här har vi vägen, innerslänt, körbana. Då ska vi ha ett mått från körbanekant till hinder ska vara minst 2 meter. Från körbanekanten och ner så ska vi ha hinderfrihet 2 decimeter. Och det här har att göra med då vägklass 3 där vi jobbar med 30 km i timmen hastigheter. Detta gäller för 30 km i timmen. Tittar vi på vägklass 4 där vi har 20 km i timmen, där är vi mer toleranta med hinderfriheten. Och då har vi körbana, innerslänt. Och här är lite mer tolerant. Så här kommer vi jobba med från körbanan i höjdled så får det vara 1 decimeter under körbanan och inom 1 meter. Medans annars är hinderfriheten 2 meter ut om hindret sticker upp mer än 1,5 meter. Hinderfriheten är ju att tänka på när vi jobbar senare i vägens liv med underhåll. När vi ska släntklippa den här, vi ska snödika på våren. Då är det väldigt viktigt att vi jobbar med hinderfrihet. För hinderfriheten gör ju att vi kan ha mer rationell vägunderhåll i framtiden. Vi börjar alltid våra skogsbilsvägar med en anslutning. När vi går från en befintlig väg till vår nybrutna väg. Anslutningens utformning är A och O för oss att kunna hantera fordonstyperna som ska in. Beroende på vilken fordonstyp så har vi olika mått på anslutningen. Det ni ska tänka på är om ni ansluter mot en annans väg, exempelvis en kommunalväg eller en statlig väg, så kan det komma föreskrifter hur ni ska göra de anslutningarna. Men när vi tittar på skogsbilsvägar så har vi följande mått som vi ska följa i en anslutning. När vi tittar på anslutningarna är det alltid bäst att föredra att få 90-gradig eller som vi säger då 100-gradig anslutningsvinkel. Men beroende på anslutningsvinkeln så kommer man få lite olika mått i utförandet i anslutningen. Och i den här ritningen som finns med i anvisningarna så tar man reda på vilken anslutningsvinkel har man i nygrader. Och så tittar man på vad kommer de olika måtten bli. Och tittar vi till exempel som på mått A som avser den här sträckan från vägmitt, anslutande vägmitt till utspetsningen, början där, så kommer den förändras beroende på anslutningsvinkeln. Så det viktigaste ni ska titta på här, vilken anslutningsvinkel, och sträva alltid att försöka få så rätt anslutning som möjligt. Och sen får man gå igenom de olika måtten. När vi bygger våra anslutningar så är det väldigt viktigt med vilplan ur ett trafiksäkerhetsmässigt perspektiv. Vilplanet är till för att lastbilen ska kunna stanna innan han går ut på nästa väg. Tänk i den här bilden att här har vi en befintlig väg och vi ska med vår nya väg ansluta inåt. Då är det så att vi har en regel att vid 20 meter in på den nya vägen
och vi ska ha 2% slutning, så innebär att vi har 40 cm uppåt eller 40 cm neråt. Vi kommer fortsätta med trafiksäkerhet. Här ska vi titta på mötesplatser. Och det som är viktigt att tänka på mötesplatser är att vi har tillräckligt många. Vi ska jobba ungefär med 2 mötesplatser per kilometer. Har vi skymd sikt, kurviga vägar, kan vi förtäta det med upp till 5 mötesplatser per kilometer. I anvisningar beskriver man 3 stycken typer. Enkelsidig mötesplats, dubbelsidig mötesplats och personbilsmötesplats. Vi kommer titta här på den vanligaste, som är en enkelsidig mötesplats för lastbil. Den här ritningen är sett ovanifrån. Om vi tittar på vägbredden så har vi ju minimivägbredden 4 meter. Där vi har den mötesplatsen så gör vi en breddökning på 2,5 meter. Det vill säga att vi får 6,5 meter bred väg på den här sträckan. Den totala breddningen ska vara 25 meter och sen ska vi ha en utspetsning på 20 meter åt varje håll. Vi avslutar våra vägar oftast med en vändplan. Vändplanen tillsammans med anslutningen är de två sakerna som främst begränsar eventuella fordonskombinationer. Därför kommer vi gå igenom måtten för en vändplan. Vändplanen ska ha formen av ett päron. När vi kommer in med vår väg så har vi 4 meters vägbredd. En bit in så ska vi ha en breddökning, så vi ska ha en total vägbredd på 4,5. Sen fortsätter vi 22,5 meter till vår centrumpunkt och därifrån har vi 13 meters radie runt. Och då har vi 26 meter i diameter och vi har våra mått för en vändplan. Ett alternativ till vändplanen är en vändficka. Och den kan man lägga ut på vägen längs med vägen så att man kan ha möjlighet att vända tidigare. Och en vändficka ska utformas på så sätt att det blir som en anslutning. Och man ska 4 meter har vi vår befintliga väg. 3 meter in ska vi ha ett mått på 25 meter. 6,5 meter in ska vara en bredd på 12,5 meter. 10 meter in ytterligare ska vi ha 5 meter ända fram till ytterligare 10 meter. 5 meters bredd. Och håller vi oss till de här måtten så kommer vi få väldigt rationell hantering med lastbilar, trailar och liknande på våra vägar. När vi tittar på vägen så måste vi använda oss av diken i de flesta fall. Och det är för att dränera bort vattnet från vägkroppen. Och på så sätt har vi en torr väg och har vi en hållfast väg. När vi tittar på det här diket så ska vi se till att diket är väl rensat. Det ska vara en jämn botten. Vi vill inte få gropar där vi får stående vatten. När vi avslutar de här dikerna och framförallt när vi närmar oss naturliga vattendrag, så är det väldigt viktigt att vi tänker på att vi får en filtrering över vegetationen eller att vi bygger en slamfälla. Och på så sätt att vi inte drar med oss material från diket ner i det naturliga vattendraget. De flesta dikerna som vi använder oss av finns beskrivna i typsektionerna. Däremot finns det en typ av dike som inte finns med där och jag tänkte gå igenom den nu. Den är inte vanligt förekommande men kan vara bra att känna till. Och det är överdike. Överdikets syfte är att ta bort inkommande vatten innan det kommer ner i vägens befintliga dike. Om vi tittar på den här bilden så har vi våran väg ner här. Vi har en lång slänt och sen så följer marken upp den här ledden. För att undvika stora erosionsskador, framförallt vid långa slänter, så kan man ha ett överdike som fångar in vattnet, leder bort det innan det åker ut över slänten. Samma gäller när vi har bergskärning, kan vi använda oss av överdike. Och det är för att vi vill inte få ut vattnet över bergskärningen som kan leda till svallisproblematik. För att leda vatten från ena vägdiket till det andra vägdiket så använder vi oss av trummor. Det är att tänka på när vi hanterar trummor, att vi jobbar med trummor som är godkända av Trafikverkets normer och är avsedda för att vara vägtrummor. Minsta diametern vi ska jobba med är 300 mm och uppåt. De två vanligaste materialtyperna vi har, det är plast och det är plåt. När vi lägger en vägtrumma som bara ska transportera vatten från ett dike till ett annat dike, så ska jag ta och visa ett exempel här. Och det här är mycket enkel trumläggning. Då gör vi först en rörschakt, rörgrav. Sen så tar vi och sätter ner våran trumma
Och då ska vi ha en halv meter på varje sida. När vi väl har fått ner våran trumma ska vi sätta ner trumman försiktigt så vi inte skadar trumman. Vi monterar de förband och sånt vi behöver. Sen ska vi återfylla material och då ska vi ha dränerat material. Det får inte vara kärlstycken och sen ska vi packa det hela vägen vi kommer upp. Då får vi en jämn fin trumma där vi inte kommer ha så mycket sättningar. När vi har lagt ner våran trumma så ska vi ha ett avslut på trumman. Och här är ju rekommenderat att man lägger ett erosionsskydd. Och det är ju till för att det ska skydda vägkroppen från vattnet när det strömmar. Och här ska vi jobba med stenar som är större än 5 cm och gärna att man har en tjocklek på det här på 30 cm. Ett annat sätt att använda trummor det är ju att vi använder att ta oss över vattendrag på ett så skonsamt sätt som möjligt. Här har vi ett exempel på en halvtrumma eller valvbåge. Och det innebär egentligen att man lägger en halv trumma över vattendraget utan att påverka bäcksbotten. Och sen tar vi vägen över. Att tänka på här det är framförallt att man tar reda på hur mycket vatten kommer transporteras i vattendraget vid hög och låg vatten. Och att man eventuellt måste jobba med erosionsskydd här på sidorna. Att lägga en valvbåge skiljer sig från att lägga en vanlig trumma. Det att tänka på är där man har foten på valvbågen måste man vara extra noggrann hur man designar. Det gäller att man har packat ordentligt så att du har ett bra fäste för foten både under och på sidan. Om man slarvar med det här kan det innebära att när man lägger lasten på att de här skjuts i sidan och den kan kollapsa. Så är man noga här så kommer man få en väldigt fin och bra konstruktion. Också tänka på att man har en ordentlig överfyll ovanför trumman så man får en bättre fördelning av lasterna. Nu har vi kommit till det när vi ska börja titta på de massor som vi ska skapa vår väg av. Och då kommer vi hantera vägmaterialet, det som vi har i marken som ska bli en terrass. Viktigt att tänka på i det här läget, det är ju framförallt det första vi börjar med, avtäckning. Det som är mossa och blekjord, organiskt material. Sånt ska vi inte ha i våran vägterrass eller våran vägkropp. Endast om du har kärlfarlighetsgrupp 3 i ditt material, ett väldigt siltigt kärlfarligt material i marken som du får lämna kvar humusen och då ska den fungera som ett kapillärbrytande lager. I övrigt ska vi inte ha organiskt material i våran terrass. Jag tänkte här beskriva lite grann hur arbetsordningen ser ut ungefär. När vi ska gräva vår väg så börjar vi med att vi tar upp material som vi anser är dugligt till vägen. Oftast brukar vi ha ett väldigt bra opåverkat material här längst ner som vi kan använda. Vi lyfter upp det, sorterar massor så vi inte får större stenar med i terrassen. Och sorterar det och lägger upp på vägbanken. Felande massor så som det här humusen, storsten och sånt, det lägger vi ner och återfyller här på sidan. Och tänk då också på det här med hinderfrihet. När vi jobbar med väl det här terrassmaterialet så ska vi se till att det är av god karaktär och att vi har en fyll på minst 60 cm. När vi jobbar med terrassen så ska vi jobba med typsektionens mått och släntlutningar. Vägterrassens bredd är framförallt att den är anpassad till hänsyn av överbyggnadstjockleken. Och dels föreskriven släntlutning. Vad ska vi ha för släntlutning beroende på vilken typsektion vi jobbar med? Vi ska nyttja massorna så ekonomiskt som möjligt. Och det innebär att vi ska hantera massorna med grävmaskin väldigt nära där vi står. Och här är framförallt att man jobbar med stenrensning av terrassytan. Vilket möjliggör att få ett fint resultat innan vi kan lämna över terrassen för grusning. Och terrasserar vi vintertid vill vi ha så lite is och snö och kärlstycken som möjligt. När vi är färdiga med vägen så måste vi se till att den också är att man har en genomsyn av den innan överbyggnad kan påföras. När man lägger sin väg, väglinje så ska man alltid tänka på att försöka undvika berg så mycket som möjligt. Men ibland händer det så att vi inte kan undvika berget utan vi måste hantera det.
Och då är lite saker vi ska tänka på när det gäller berg. Framförallt är att när ni går på berg så ska ni frilägga berget och så ska man mäta in berget för att man lär behöva hur mycket volymer man har sprängt undan senare vid en reglering. Men jag tänkte gå igenom här lite grann. Hur ser en bergskärning ut om vi stöter på en sån med våran skogsbilsväg? På den här bilden så ser vi våran skogsbilsväg här. Och det vi kommer göra bygga, det är ju som ett vanligt dike ner här. Att vi skjuter ner oss ett dike så vi får bort vattnet från vägkroppen. Sen kommer vi ha ytterslänten här eller bakslänten här. Kan vi ha på en väldigt kraftig lutning 10-1. När vi kommer över krönet här ska vi se till att vi har bergrensat innan moränen eller materialet kommer in här. Och varför ska vi ha bergrensat? Ja, det är ju framförallt, vi vill ju inte att det börjar ramla ner lössten och liknande ner i vårt dike. Och sen avslutningsvis då, att vi ser till att vi har rensat så att vi inte har löst sittande stenar här. Det kan vi rensa med en grävmaskin. När vi har byggt våran terrass så ska terrassen kompakteras eller packas. Och det gör vi med en vibrationsvält som ska minst väga 6 ton och vi ska göra minst 3 överfarter. Och varför vill vi då packa vägen? Ja, det beror på att vi vill få öka densiteten i vägen så att vi på sådant sätt får en hårdare, stabilare terrass och vi får mindre risk för sättning. Överbyggnad ska vi diskutera om nu. Det är med hjälp av grus som vi bestämmer vilken tillgänglighetsklass vi kommer ha på våran väg. Alltså när vi kan trafikera våran väg, om det är sommar, vår eller vinter. Om man går in i tabell nummer 36 i anvisningarna så ger den oss en bra bild hur mycket grus vi kommer behöva. Om vi tar till exempel att vi har ett material i våran terrass, ett sandigt grusigt, ett väldigt fint material. Och vi vill ha tillgänglighet A, och som ni kommer ihåg så var ju A var ju det året runt. Så ska vi ha 15 cm. Om vi däremot vill också ha A, men vi har en mjälig morän, då kommer vi behöva 60 cm. Så det är det som skiljer då framförallt vilken typ material jag har i terrassen och vilken typ av årstid jag vill kunna köra min lastbil på vägen. Tittar vi då vanlig C, normalmorän. Det här är det vanligaste vi jobbar med idag. Och då ligger det mellan 15 cm om vi går i en skärning och 5 cm om vi är på en bank. Så på så sätt så kan vi ta reda på hur mycket grus vi behöver på vår väg beroende på när vi vill kunna köra på den. Överbyggnad, det består av olika lager. Och det finns ett vi kallar längst ner och det är förstärkningslager. Förstärkningslager, det är ett material vi använder som är ganska grova stenar och är till för att förstärka terrassen och fördela trycket. Vi har senare ett material som vi lägger på och det heter bärlager. Bärlaget har finare fraktion, mindre stenar, men är fortfarande en tryckfördelare. Och högst upp så har vi slitlagret. Slitlagret ger framförallt komforten och binder ihop ytan. I skogsbruk idag använder vi oftast ett kombinerat bär- och slitlager mot terrassen. Vi kan använda i vissa fall förstärkningslager och det är framförallt över väldigt svaga partier i terrassen. Vi ska gå igenom här lite grann hur man då tittar på ett förstärkningsmaterial och framförallt hur det ska vara fördelat. Det här är en tabell som visar kraven som vi har för bärlager. Och när vi tittar på den här så har vi kornstorlekar i den här axeln och viktprocenten på den axeln. Och det vi ska göra med vårt material, det är se till att vi hamnar innanför den här och den här linjen. Så det här fältet här ska vi träffa rätt med vårt material. Om det skulle visa sig att vi hamnar utanför, att vi hamnar exempelvis med under den här med väldigt lite finandel. Det innebär att vi kommer få ett material som kommer separera väldigt kraftigt. Om man hamnar här och har en väldigt hög finandel och kanske som går upp så här, då kommer vi få en sandpuckel och det kommer resultera i tvättbrädor och potthål. Så därför ska jag väldigt noga att vi håller oss innanför de här två gränsvärdena.
Det här är tabellen som visar kornstorleksfördelningen för gruslitlager. Det är samma princip som vi har på bärlagret. Vi har en zon som vi ska hålla oss innanför. Men som ni ser här så ökar den lite högre finandel att starta med. Och att vi jobbar med mindre kornstorlekar som maxstorlek. Men i övrigt så är det samma principer. Håller innanför de här två zonerna med ert material. Så sammanfattningsvis, när ni jobbar med överbyggnadsmaterial, se till att ni håller inom de här zonerna så kommer ni få ett väldigt bra material att jobba med på era skogsbilsvägar. Och slutligen så tänkte jag gå igenom vad är skillnaden mellan de olika vägklasserna och när ska vi välja att bygga olika vägklasser. Jag tänkte visa här lite grann på tabellen vad det är som skiljer dessa åt. På dimensionerad hastighet som vi pratade om tidigare. Så på vägklass 3 får vi köra 30 km i timmen och vägklass 4 20 km i timmen. Det vill säga att vägklass 3 är ju en effektivare väg. Tittar vad som skiljer vägklassen åt när det gäller vändplatsen så ser vi att det är 26 meters diameter på vändplanen på klass 3. Och lika så på vägklass 4. Det är ju samma fordonstyp vi kör med, lastbil med släp, så därför är de samma. Körbanebredden är 4 meter som minimum på vägklass 3 och likaså på vägklass 4. Tittar vi på horisontalkurvan här så är det i vägklass 3 50 meters horisontalkurveradie. Och tittar vi på vägklass 4 kan vi göra kurvorna lite tvärare och gå ner på 25 meters radie. Vertikalkurva, det vill säga kurvan i ett krön exempelvis, ska vara 150 meters radie i vägklass 3, medan den får vara 50 meter i klass 4. Det innebär att vi kan jobba med lite mera tvära knixar i vägen. Likaså är det när vi har en konvex vertikalkurva, då är det 300 meters radie som gäller på vägklass 3 och 50 meter på klass 4. Tittar vi på lutning så är max 7% både i vägklass 3 och vägklass 4. Det finns även exceptionellt max och det är 12% och det ska användas endast i extrema undantag. Och jobbar vi med lutningar på 12% då måste vi tänka till kring design. Sen om vi tittar på hinderfrihet, då har vi 2 meter i sida vägklass 3 och 1 meter i sida på vägklass 4. Så när ska jag då välja om jag ska bygga en vägklass 3 eller vägklass 4? Ja, jag skulle rekommendera att alltid försöka sträva efter att bygga en vägklass 3. Vägklass 3 är en mer effektiv vägklass. Vi kan hålla högre hastighet. Och den är oftast mycket lättare att underhålla på grund av att vi har bättre med hinderfrihet. Vägklass 4 ska vi använda när vi har problem i terrängen så att vi inte kan uppnå standarden på klass 3. Eller att vi har väldigt korta vägar som vi kanske inte har tänkt underhålla så mycket. Men jag rekommenderar bygg så mycket ni kan vägklass 3. När inte det går, välj klass 4.